Du är inte bara ansvarslös, inkompetent och kriminell, Björn Rosengren. Du har valt att döma också sjuk, eftersom du stödjer brottslig verksamhet. Du stödjer vägsaltning. Du har påstått att vägsalt räddar liv, eller åtminstone antytt detsamma. Vägsaltning tar liv. Vägsaltning är planerat mordförsök som du stödjer. Skäms med dig, Björn Rosengren, din förbannade skojare. Sosse är du också. Bara det gör ju att du borde skämmas. Ni sossar är ett hot mot samhället och välfärden.